bättre. Definitivt bättre. Ja. Får! Här ska vi se. Måste sätta den här. Ja, den är smutt. Bra. Putt. Ja, det är bättre. Kom igen, kaxe!
hata mig själv om jag går för och så får jag få ett träff och så rullar den bort liksom. Det är din öppna. Kom igen! Oj, den var långt ut. Ja, men kom nu. Det här är inte bra! Bil på ställe. Släcker upp en trea. Så grymmet. Jag vet inte om det på den. Kom igen! Bra! Nej, nej, Forsman. Bra. Det var fint. Kom igen! Oj. Nej, du ser. Rasta backen istället för fan.